no sé, pero vamos a tener un Det var nog det raraste. Vi hade kom in i landet. Sant det var? Vi hade mycket och så. Ruta har gassa opp nå, så har fått den akkurat som før og forsvinn. Hvor? Der borte. Jeg har ikke sett. Hører du i ruta? Der? Vad är det nu? Du är så fin i Jesus rum. Det är rätt som är strömt på den som den ligger här. Vad gör jag så? Vad gör du när jag är här? Så, en, två, en, två.